Lektion 1. Ursäkter och förståelse. Hej Anna, jag kan inte fatta att jag smetade in dina vita skor. Det händer. Jag är bara glad att det var en olycka. Här är lite pappersnäsduk. Jag hoppas att det hjälper till att rensa upp dem. Tack. Jag uppskattar din omtänksamhet. Jag tycker synd om att jag inte är mer försiktig. Inga bekymmer. Det är lätt att göra misstag. Jag ska se till att vara mer försiktig nästa gång. Det är ett bra tillvägagångssätt. Att lära av dessa ögonblick är viktigt. Definitivt. Låt oss gå vidare och njuta av dagen. Lektion 2. Weekendäventyr. God morgon Anna, hur brukar du spendera dina helger? Jag tycker om att vandra eller utforska naturen. Det låter uppfriskande. Har du favoritspår? Ja, det finns en härlig stig vid floden som jag älskar. Jag skulle gärna kolla in det. Hur är landskapet? Det är vackert. Du kan se vilda blommor och kanske till och med något vilda djur. Det låter fantastiskt. Jag borde vara med dig en helg. Absolut. Det är roligare att utforska med vänner. Låt oss planera en vandring snart. Lektion 3. Håll dig aktiv. Hej Anna, jag försöker träna minst 3 gånger i veckan. Det är jättebra. Vilka typer av övningar gör du? Jag blandar konditionsträning med styrketräning. Hur är det med dig? Jag brukar yoga och jogga lite på helgerna. Det låter som en bra balans. Gillar du yoga? Ja, det hjälper till med flexibilitet och avslappning. Jag har alltid velat testa yoga. Några tips för nybörjare. Börja med grundläggande poser och fokusera på din andning. Jag ska definitivt ge det ett försök. Låt oss träna tillsammans någon gång. Lektion 4. Att förstå läsning. Hej Anna, vad gör du när vi läser och inte förstår något? Jag brukar sluta läsa och leta efter meningen. Samma här. Ibland ber jag min mamma om hjälp. Det är en bra idé. Hon kan förklara saker tydligt. Exakt. Det är skönt att ha någon att vända sig till när vi är förvirrade. Har du någonsin hittat en bok som var riktigt svår att förstå? Ja, jag kämpade med några klassiska romaner. Deras språk är så komplext. Jag vet vad du menar. Ibland kan det också hjälpa att använda en ordbok. Definitivt. Det gör läsupplevelsen mycket roligare. Lektion 5. Att övervinna blyghet. Morgon Anna, jag var rädd att folk inte skulle vilja prata med mig. Jag förstår fullständigt. Det kan vara skrämmande att starta en konversation. Jag känner mig ofta blyg i nya situationer. Hur hanterar du det? Jag försöker le och säga hej. Det gör stor skillnad. Det är smart. Jag tror att en vänlig hälsning kan bryta isen.
Ja. Och om de svarar positivt är det lättare att fortsätta prata. Det borde jag träna oftare. Några andra tips. Att gå med i gruppaktiviteter kan också hjälpa dig att träffa nya människor. Bra idé. Jag ska leta efter några klubbar att gå med i. Lektion 6. Reserekommendationer. Hej Anna, skulle du rekommendera Paradise Cove till andra? Absolut. Om du älskar natur och avkoppling är det perfekt. Vad gör den speciell? Den fantastiska utsikten och den fridfulla atmosfären är otrolig. Det låter fantastiskt. Finns det aktiviteter att göra där? Ja, du kan vandra, simma eller bara koppla av på stranden. Jag älskar tanken på att simma på en vacker plats. Du skulle trivas. Vattnet är så klart och uppfriskande. Jag lägger upp den på min reselista. Vi borde planera en resa tillsammans. Lektion 7. Shoppingstrategier. God morgon Anna, letar du efter reor när du handlar? Definitivt. Jag kollar alltid butikens veckoannons. Det är ett smart drag. Det kan spara mycket pengar. Ja. Jag hittar de bästa erbjudandena på det sättet. Hur är det med dig? Jag brukar jämföra priser online innan jag går till butiken. Det är en bra idé. Online-shopping kan avslöja bra rabatter. Exakt. Dessutom sparar det tid när du söker efter specifika föremål. Låt oss shoppa tillsammans och leta efter bra erbjudanden. Låter kul. Jag är spänd på att se vad vi kan hitta. Lektion 8. Bygga en portfölj. Hej Anna, jobbar du någonstans än? Inte än, men jag håller på att bygga upp min portfölj. Det är en bra strategi. Vilken typ av arbete inkluderar du? Jag lägger till mina frilansprojekt och volontärarbete. Det är smart. Det visar en rad färdigheter och erfarenheter. Exakt. Det är viktigt att presentera olika arbetsprover. Har du funderat på vilket jobb du vill söka? Jag är intresserad av grafisk design och marknadsföringsroller. Det är spännande fält. Jag är säker på att du kommer att hitta fantastiska möjligheter. Lektion 9. Orsaken till konflikt. Hej Anna, har du någonsin tänkt på vad som utgjorde ett säreget och starkt intresse för historia? Absolut. Det är fascinerande hur specifika intressen kan utlösa stora händelser som krig. Exakt. Till exempel leder ekonomiska intressen ofta till konflikter. Ja. Resurser kan skapa eller bryta relationer mellan nationer. Och kulturella skillnader kan också spela en betydande roll, eller hur? Definitivt. Missförstånd kan snabbt eskalera spänningar. Det är intressant hur alla dessa faktorer flätas samman. Det är det verkligen. Att förstå dessa element kan hjälpa oss att lära av det förflutna. Jag håller med.
Vi borde utforska fler historiska händelser tillsammans. Lektion 10. Shoppingtips. Morgon Anna, när du handlar, tvekar du någonsin att be om en annan storlek? Ibland, men jag påminner mig själv om att ta mig tid och inte känna mig förhastad. Det är ett bra tillvägagångssätt. Det är viktigt att hitta rätt passform. Exakt. Jag vill inte nöja mig med något som inte känns bekvämt. Brukar du be om hjälp av personalen? Ja, jag tror att de uppskattar frågorna och hjälper gärna till. Det borde jag prova oftare. Det är ett bra sätt att få de bästa alternativen. Absolut. Tveka inte att fråga. Det kan göra shopping mycket lättare. Det ska jag ha i åtanke nästa gång jag letar efter kläder. Lektion 11. Köksuppgraderingar. Hej Anna, jag funderar på att uppgradera mitt kök. Har du några förslag? Det låter spännande. Kanske överväga nya skåp för ett fräscht utseende. Bra idé. Ska jag satsa på en modern stil eller något mer klassiskt? Det beror verkligen på din smak, men modern kan vara väldigt snygg och funktionell. Jag gillar tanken på ett mer öppet och luftigt utrymme. Ja. Att lägga till en ö kan också förbättra både utrymme och stil. Hur är det med färger? Några rekommendationer. Ljusa färger kan lysa upp rummet, medan mörkare färger ger elegans. Jag tror att jag ska utforska lite färgprover i helgen. Lektion 12. Innovationer i historien. Hej Anna, visste du att han till slut gick och jobbade för Detroit Edison Company? Verkligen. Det är intressant. Vad var hans roll där? Han arbetade med att utveckla ny teknik för el. Det måste ha varit spännande. Var han inblandad i något banbrytande? Ja. På fritiden arbetade han även på en hästlös vagn. UAU. Tanken på en hästlös vagn var revolutionerande då. Absolut. Det banade väg för moderna bilar. Det är otroligt hur sådana innovationer kan förändra världen. Låt oss dyka djupare in i uppfinningarnas historia nästa gång. Lektion 13. Juridiska insikter. Hej Anna, har du någonsin tänkt på rollerna som åklagare och försvar i en rättegång? Ja, det är fascinerande. Åklagaren arbetar för att bevisa skuld, medan försvaret skyddar den åtalade. Exakt. Jag minns att en av advokaterna förklarade fallet för juryn. Det måste ha varit intressant. Hur väljer de namnen på jurymedlemmarna? De väljer dem slumpmässigt från samhället, vilket kan leda till olika perspektiv. Det är vettigt. En mängd olika åsikter kan påverka resultatet. Rätt. Juryns ansvar är enormt. De avgör de anklagades öde. Det är ett seriöst jobb. Jag undrar hur de hanterar trycket. Jag tror att de får vägledning av domaren, vilket hjälper mycket. Lektion 14. Fyndköp.
Morgon Anna, jag såg de där skorna för bara $50. Det är jättebra. Vilken färg valde du? Jag valde marinblått. Det går bra med allt. Bra val. Navi är mångsidig. Hittade du något annat? Ja, jag har en matchande väska på rea också. Fantastisk. Accessoarer kan verkligen komplettera en outfit. Säkert. Letar du ofta efter reor när du handlar? Absolut. Jag älskar att leta efter bra erbjudanden. Det är som en skattjakt. Jag håller med. Shopping kan vara så roligt när du hittar bra fynd. Lektion 15. Shoppingstrategier. Hej Anna, jag måste köpa lite mat. Några bra erbjudanden jag borde veta om. Definitivt. Butiken har rea på färskvaror denna vecka. Det är till hjälp. Jag ska se till att fylla på med frukt och grönsaker. Dessutom har de rabatter på konserver. Glöm inte att kolla gångarna. Rätt. Jag ska göra en lista så att jag inte glömmer något. Smart drag. Det hjälper alltid att ha en plan när du handlar. Jag kommer att hålla utkik efter andra försäljningar också. Bra idé. Du kanske hittar oväntade föremål till ett lägre pris. Jag meddelar dig vad jag hittar när jag kommer tillbaka. Lektion 16. Nya grannar. Hej Anna, är du den nya grannen som flyttar in bredvid? Ja, det är jag. Jag flyttade in förra veckan. Välkommen till grannskapet. Hur har du hittat den hittills? Tack. Det verkar vänligt och parkerna är vackra. Det är fantastiskt att höra. Har du träffat någon av de andra grannarna än? Ett par av dem kom förbi för att presentera sig. Det är trevligt. Det är alltid bra att veta vem som bor omkring dig. Absolut. Jag är glad över att få nya vänner här. Säg till om du behöver hjälp med att komma till rätta. Jag hjälper gärna till. Lektion 17. Shopping för stil. God morgon Anna. Jag hoppas att vi båda hittar det vi letar efter idag. Jag också. Jag är exalterad över att kolla in butiken. Vad hoppas du hittar där? Jag behöver en ny klänning till ett kommande event. Låter kul. Jag letar efter accessoarer som matchar mina outfits. Bra idé. Accessoarer kan verkligen lyfta en look. Exakt. Låt oss se till att hjälpa varandra att välja ut de bästa föremålen. Ja. Jag skulle älska din åsikt om vad som ser bra ut. Och jag kommer definitivt att behöva dina moderåd också. Lektion 18. Att sätta gränser. Hej Anna, jag har funderat på att sätta gränser på jobbet. Det är en bra idé. Det är viktigt för att hålla balansen. Definitivt. Jag vill kommunicera min tillgänglighet effektivt. Bra poäng. Tydlig kommunikation hjälper till att undvika missförstånd.
Hur brukar du hålla fokus när du jobbar? Jag tycker att korta pauser hjälper mig att ladda om. Det är smart. Det borde jag också prova. Jag glömmer ofta bort att ta pauser. Ja, det kan göra stor skillnad. Låt oss dela med oss av tips om hur du förblir produktiv. Jag skulle älska det. Vi kan motivera varandra att hålla fokus. Lektion 19. Bekväm teknik. Hej Anna, jag läste om en ny app för fakturabetalning som är mer bekväm. Verkligen. Det låter intressant. Hur fungerar det? Det låter dig betala alla dina räkningar på ett ställe. Det är till hjälp. Jag hatar att jonglera med flera appar för olika räkningar. Exakt. Den skickar också påminnelser, så att du aldrig missar en betalning. UAU. Det skulle definitivt minska stressen. Jag funderar på att testa. Har du använt någon liknande app? Ja, jag använde den tidigare, men den hade inte alla funktioner. Jag berättar hur det går om jag provar den här. Lektion 20. Politiska perspektiv. Morgon Anna, jag läste om Romfördraget. Åh, verkligen. Vad är dina tankar om det? Jag ser det som ganska byråkratiskt och splittrat. Det är ett intressant perspektiv. Det väckte mycket debatt. Säkert. Jag föddes några år efter att det signerades, men dess inverkan märks fortfarande. Det är fascinerande hur historiska beslut formar vår nuvarande politik. Absolut. Att förstå historien hjälper oss att navigera i dagens problem. Jag skulle gärna diskutera mer om politisk historia med dig. Det låter som en bra plan. Låt oss utforska det tillsammans. Lektion 21. Leveransdetaljer. Hej Anna, jag tänkte på de kvantiteter vi behöver för vårt event senare. Det låter viktigt. Vad har du i åtanke? Vi bör ta hänsyn till antalet gäster när vi beställer mat. Absolut. Och en annan viktig aspekt är leveranstiden. Rätt. Vi vill att allt ska komma fräscht och varmt. Ska vi också tänka på portionsstorlekar? Ja, det är avgörande så att alla får tillräckligt att äta. Jag håller med. Det är bättre att ha lite extra än att ta slut. Exakt. Låt oss göra en lista över allt vi behöver diskutera. Lektion 22. Pizza och pasta. Hej Anna, har du funderat på att beställa pizzor och några läckra aptitretare till middag? Det låter bra. Jag älskar pizza. Vilken sort gillar du? Jag är ett fan av pepperoni, men jag njuter också av vegetarisk pizza ibland. Veggie-pizza är gott. Jag är dock på humör för pasta. Pasta skulle vara ett fantastiskt tillskott. Har de några pastarätter på stället vi beställer från? Det tror jag att de gör. Vi borde kolla deras meny online. Bra idé. Vi kan blanda och matcha våra beställningar.
Ja, på så sätt kan alla njuta av lite av allt. Låt oss se till att beställa lite vitlöksbröd också. Lektion 23. Bokningsbliss. Hej Anna, har du slutfört bokningen för vår resa? Hej John. Ja, jag har precis avslutat det. Såg du hotellalternativen? Det gjorde jag. Den med havsutsikt ser fantastisk ut. Absolut. Jag tycker att vi borde gå för den. Kollade du priserna? Ja, de är rimliga, speciellt om vi bokar tidigt. Stor. Kan jag betala med kreditkort? Det är förstås oftast det enklaste sättet. Har du ett föredraget kort? Jag har mitt visum redo. Är vi redo för aktiviteterna? Nästan. Vi måste också bekräfta transporten. Lektion 24. Resetips. God morgon Anna. Har du tänkt på våra flygtider? Hej John. Ja. Att flyga under icke-högtrafik kan verkligen hjälpa. Exakt. Dessutom är det ofta billigare också. Bra poäng. Vilken tid tycker du att vi ska boka? Tidig morgon låter bra. Mindre trafik på flygplatsen. Håller med. Och vi kan njuta av hela dagen på vår destination. Absolut. På så sätt maximerar vi vår tid. Jag älskar hur organiserad du är. Några andra tips? Låt oss också kolla efter eventuella rabatter på aktiviteter. Lektion 25. Transportval. Hej Anna, har du funderat på våra transportmöjligheter? Hej John. Ja. Vi skulle kunna välja ett dagspass istället för enkelbiljetter. Det är smart. Det kommer att spara pengar om vi utforskar mycket. Exakt. Vilka andra transportmöjligheter tror du att vi har? Vi kan också hyra cyklar eller använda appar för samåkning. Det är bra idéer. Att cykla skulle vara kul. Ja, och det är ett trevligt sätt att se staden. Tycker du att vi ska boka cykeluthyrningen i förväg? Det kan vara klokt, särskilt under hektiska säsonger. Lektion 26. Zoo Adventures. Hej Anna, trivdes du på djurparken igår? Hej John, det var fantastiskt. Jag älskade mångfalden av djur. Jag också. Ormarna var fascinerande, eller hur? Absolut. Jag visste aldrig att det fanns så många typer. Och det sista vi såg var elefanten. Det var enormt. Såg du hur lekfullt det var? Ja. Det stänkte vatten överallt. En så rolig syn. Jag tycker att vi borde besöka djurparken oftare. Jag håller med. Det finns alltid något nytt att lära sig. Lektion 27. Mejeriöverläggningar. Hej Anna, kommer du till sammankomsten ikväll? Hej John, visst. Jag kommer att vara där. Behöver vi någon specifik typ av mjölk?
Ja, jag tycker att vi ska skaffa mandelmjölk för de som är laktosintoleranta. Bra idé. Ska vi också ta vanlig mjölk för säkerhets skull? Definitivt. Det är ett säkert val för alla. Vad sägs om lite chokladmjölk? Det är alltid en hit. Det låter läckert. Jag älskar chokladmjölk. Stor. Jag lägger till det i listan. Behöver vi något annat? Kanske lite snacks. Chips eller kex skulle vara trevligt. Lektion 28. Shopping utomlands. Hej Anna, jag hittade en grym webbutik. Hej John. Skickas de internationellt? Ja, det tror jag. Jag kollade deras hemsida. Det är fantastiskt. Jag letar efter unika presenter. De har en mängd olika alternativ, perfekta för att ge presenter. Fantastisk. Vilka saker tycker du att jag ska tänka på? Kanske hantverk. De har alltid en personlig touch. Bra idé. Jag kommer definitivt att leta efter dem. Säg till om du hittar något intressant. Lektion 29. Bryta vanor. Morgon Anna, har du lagt märke till Pauls vana på sistone? Hej John. Ja. Han försöker sluta bita på naglarna. Jag vet att han tänker sluta varje januari. Rätt. Det verkar utmanande för honom. Vad tror du hjälper mot att bryta vanor? Kanske skulle det fungera att sätta upp små mål. Det är vettigt. Positiv förstärkning kan också hjälpa. Sann. Att uppmuntra honom kan göra skillnad. Låt oss stödja honom på alla sätt vi kan. Lektion 30. Fitnessfokus. Hej Anna, tränar du fortfarande regelbundet? Hej John. Ja. Någon styrketräning inblandad också? Absolut. Jag inkorporerar styrketräning för övergripande kondition. Det är jättebra. Vilka övningar gillar du mest? Jag älskar marklyft och knäböj. De är väldigt effektiva. Det är utmärkta val. Jag föredrar kroppsviktsövningar. De är bra för att bygga uthållighet. Exakt. Har du en träningsrutin du följer? Ja, jag försöker blanda ihop det för att hålla det intressant. Lektion 31. Modefynd. Hej Anna, jag har letat efter en ny outfit. Hej John, vad letar du efter specifikt? Jag vill ha något som kompletterar min stil och som kan bäras för alla tillfällen. Det låter spännande. Har du en färg i åtanke? Jag funderar på neutrala färger, som beige eller grått. De är mångsidiga. Du kan enkelt mixa och matcha med andra bitar. Exakt. Några förslag på vad man kan handla. Jag har hört att lokala butiker ofta har unika föremål. Det är en bra idé. Jag älskar att stötta lokala företag.
Lektion 32. Skördetips. God morgon, Anna. Har du börjat din trädgård än? Hej John. Ja. Jag funderar på att börja skörda små mängder snart. Det är spännande. Vad har du som växer? Mest örter och lite grönsaker. De växer snabbt. Jag kan inte vänta med att prova det. Färska örter är det bästa i matlagning. Absolut. De ger så mycket smak. Har du tänkt på vad du ska göra först? Jag funderar på en fräsch sallad med mina egenodlade grönsaker. Det låter läckert. Jag vill gärna gå med dig för det. Lektion 33. Fitnessfaciliteter. Hej Anna, har du kollat på det nya gymmet i stan? Hej John. Jag har hört att den är riktigt välutrustad. Ja, jag har sett bilder på nätet. Det ser imponerande ut. Inte än, men jag planerar att besöka den här veckan. Det är häftigt. Funderar du på att vara med? Definitivt. Jag behöver en bra plats för min träningsrutin. Det är en bra idé. Vilken typ av träning gillar du? Jag älskar grupplektioner, speciellt zumba och yoga. De låter kul. Jag borde gå med dig på en lektion någon gång. Lektion 34. Mörk choklads frestelse. Hej Anna, jag kunde inte motstå att få lite mörk choklad för en godbit. Hej John. Mörk choklad är ett så härligt val. Vad fick dig att välja det? Jag älskar dess rika smak och de hälsofördelar den erbjuder. Det är sant. Mörk choklad är fullproppad med antioxidanter. Har du något favoritmärke? Ja, jag gillar märken som använder hög kakaohalt, runt 70% eller mer. Det är ett utmärkt val. Det förhöjer verkligen smaken. Hur brukar du njuta av det? Jag gillar att avnjuta det långsamt, ibland att kombinera det med nötter eller frukt. Det låter läckert. Har du någonsin testat att använda mörk choklad i recept? Jag tror att flexibilitet kan stärka relationer. Om omständigheterna förändras bör vi anpassa oss därefter. Vad tycker du? Lektion 35. Betalningsförslag. Jag har. Det är ett underbart djup till brownies och kakor. Hej Anna. Jag skulle vilja föreslå en alternativ betalningsmetod för vårt projekt. Det låter spännande, John. Vad har du i åtanke? Istället för ett engångsbelopp tror jag att avbetalningar skulle vara mer hanterbara. Vad tycker du om det tillvägagångssättet? Jag tror att delbetalningar kan minska den ekonomiska pressen. Det möjliggör bättre budgetering. Vilka fördelar ser du med denna metod? Det kan främja ett mer konsekvent kassaflöde, vilket gör det lättare att planera framåt. Har du övervägt några potentiella nackdelar? Ett problem kan vara risken för försenade betalningar. Vi måste säkerställa förtroende och ansvar. Hur kan vi ta itu med det? Vi skulle kunna upprätta tydliga avtal som beskriver betalningsplaner. Transparens är nyckeln.